Då ska vi se. Vi ska sänka musiken lite kanske. Jag får väl säga till om jag inte hörs. Ska vi se. Och krälla in allt på en liten laptopskärm. Det kommer att bli tufft. Chatten funkar. Streamen verkar vara igång. Det kommer säkert vara en massa problem när man kör en temporär uppringning vid vardagsrumsbordet. Men jag antar att vi får leva med det. Alltså jag bara ser, där är ljudet av. Musiken är där och bilden är där. Och vi är så där. Då så, då ska vi bygga Lego igen. Eller, det är väl första gången kanske. Det var ju Lego sist. Av den här fina lådan. Stor och tung är den i alla fall. Vi får se vad som är i. Jag tror alla vet vad det ska bli i alla fall. Så man kan flytta micken lite där. Ska vi se. Jag hade en sax här i hyllan bakom. Har jag en kamera här uppe. Pekar med saxen för det är fint. Och så har jag en kamera precis här. Det är den inbyggda i laptopen. Så jag hoppas inte den ska ställa till det med någonting. Den som är här ovanifrån bildset är ju min vanliga som jag brukar ha, så att den vet jag väl hur den ska funka. Vi kan få bort den sista tejpen där med. Ska vi se om man kan öppna lådan nu. Kan man, den låda i lådan. Ska vi se. Tjena Hemingert, hur står det till? Ska vi se. Har en låda i lådan, ser ni? Vad det är mer grejer här i. Oj, vi gör så här. Håll för öronen. Jag hörs lite dåligt, okej? Okay? Är det för att musiken är hög eller för att jag är låg? Eller båda och? Vi kan höja volymen på micken, den är nog maxad nu. Se om det blir bättre. Jag vet inte hur det blir om man... Nu ser ni här ligger en massa påsar och grejer. Då är det manualen och det här är då, kan jag tänka mig. Det är mer tejp. Extrem yrsel. Wow. Det låter inget bra. Jag har mild huvudvärk, men annars är det bra. Jag tänkte att det ska inte stoppa mig idag. Hur gick det med Spyware då, igår? Blir det, har det blivit något bättre? Ska vi se här. Här har vi ännu mer Lego-bitar. Det här ser ut som en manual. Oj, tjush, tjush. Det är en rätt fet bok alltså. Det är två till och med. Vi klipper upp den med. Västsveriges slöst sax, vet du, det hjälper ju inte. Vad har vi här då? Här har vi klistermärken. De som ska sitta på kassetten sen gissar jag på, så den lägger vi här vid sidan av. Kan vi flytta på den här lite så. Kan vi lägga fram manualerna här, har vi den första, tror jag. Usch. 210 sidor. Ser ni? Det här kan ta ett tag. Vad har vi här då? Har vi ytterligare 200, ska vi se här. 50 sidor till. Vart ska man börja då? Lite information. Det
TV:n där, då är det kassetten i den här, va? Byggnaden är inte baklänges, nej. Vi kan börja här, kan vi börja, tror jag. Börja med den här, lägger fram den här. Så börjar vi med själva konsolen. Då behöver vi påsen med en etta på, antagligen, eller så. Ska vi se, börjar vi med en platta. Sen bygger man på lite på plattan. Se vad som händer sen. Så ska man alltså hålla på och vrida och vända på den, betyder väl den här symbolen, gissar jag bara. Så om det kommer någon indikation på att man behöver en till påse sen. Fortfarande ingen. Snoka framåt lite. Sen vi kan planera. Här är 30. Ska vi se här. Torra papper här. Svårt att bläddra. Där kommer en påse 2. Okay. Påse 1. Men det måste ju vara bland de som är... Så här. Tänk om det är så smidigt att de faktiskt har lagt allting i ordning här. Det var påse nummer 6. Tre. Sju. Det prasslar rätt bra, va? Fyra. Här ligger en lös platta. Är det den vi ska ha, tror jag? Den ser grå ut. Skulle den inte vara svart? Fem. Här låg det en. Lite inte så farligt. Här ligger en annan sorts pinne av något slag. Spyware kan inte skriva mer. Ligger i sängen med trimmen en gång på panda. Antibiotika går, ja. Rosfeber snabbt när det väl sätter igång. Så feber, huvudvärk och mycket ont. Usch. Ja, det får vi hoppas att antibiotika hjälper dig. Här är påsen nummer 1. Bak de här i. Där. Då ska vi se här. Då är det väl den här plattan vi ska ha, då. Tjena Susanne, vi leker med Lego. Det är ju, kan du ge det på. Men vi säger att det är en annan. Och så påse nummer 1. Då kör vi igång. Ska vi se om vi kan ha den liggande där. Så ser jag. Nu ska vi se, jag tar på sig nummer 1 här. Ser man, det står en etta på påsen. Ser det ut att vara bitar vi behöver, du? Sitter rätt påse. Vi har en röd sån där, vi har en lång sån där. Så det stämmer nog. Let's open it up. Det är ändå skönt om de har lagt det påse för påse, så att säga. Fortsätt jobba, Minger, ha det bra. Tack för att du kom förbi. Så, lägger vi påsen där nära till hand om vi skulle behöva den. Okej, då ska vi se här. Vad ska vi börja med nu då? Vad är det, en påse i påsen? Har ni sett? Det här är en sån här småbitar. Är det någon av er som har byggt den här förut? Jag vet att en del i Heroes krets har byggt den, men jag vet inte. Det ska vara två sådana här. Jag vet inte om det hjälper att hålla upp den för den här kameran. Det funkar det med, va? Första gången jag använde den inbyggda webbkameran på en laptop, men det verkar gå okej, tycker jag. Så får jag ha den här framme, får den i kant med den här gråa här ungefär, så att ni ser när jag bygger. Då ska vi se.
Hörs musiken överhuvudtaget i bakgrunden för er eller? Hur funkar det egentligen? Nu ska vi se här då. Då ska vi ha en sån där. Jag lägger plattan lite så som den är på bilden. Riktigt Lego, ja. Det blir riktigt Lego, vet du. Ska vi se. Ser det rätt ut? De här små hålen här. Ska se om jag kan visa. Ni ser det små hål på insidan där. Det är lite så här typ som valv. De ska vara på inåt. Ska de vara. Den ska sitta så. Och hur är det med Braxels idag då? Så, det var steg ett. Steg två. Då ska vi, får vi öppna den lilla påsen som var i påsen, vet ni? Ska vi ha en liten röd, liten blå. Och de är ju här i, så att. Virus har inte byggt Lego på 25 år. Sist jag byggde så då var ni också med, för då blev det Star Wars. Musiken hörs lagom. Gött, jag försökte. Häller vi dem där. Jag satt och krånglade med det innan för jag tyckte inte det kändes rätt. Men då funkar det i alla fall, det är ju skönt. Då börjar vi med en sån här liten blå platt. Ska sitta här. Så har vi en liten blå platt där. Och så ska vi ha en liten röd platt där. Så. Blå, röd, blå. Bingo. Braxels mår bra, han sitter och arbetar lite. Ja. Jag sitter och bygger Lego. Ja, inga problem här. Lätt huvudvärk, men det. Jag har ett fet glas saft här så att jag hydrerar lite, eller vad det heter. Så jag ska nog klara mig. Sen blir det en lång dag på jobbet på eftermiddagen, men det får man leva med. Nu ska vi se, nu ska vi ha, den ligger här. Den här ska vi ha. Den ska sitta, där ska den sitta. Jag hoppas den sitter rätt nu, för såna här tunna bitar på tunna bitar är jobbiga att få lösa. Man sätter dem på fel ställe så här. Nu ska vi ha en sån. Ligger den bland de här, tror jag. Har vi där. Jag gillar inte riktigt, jag vet inte om det syns, men den här ser ljusare ut i verkligheten än vad den gör på bilden. Så jag kommer ju tro att jag letar efter någonting som är svart. För de här är ju svarta och de ser ut att ha nästan samma färg som plattan. Så jag hoppas inte jag skulle haft en svart platta nu bara. Men det märker vi sen. Det orangea verktyget heter den här, menar du? Är det ett verktyg? Jag trodde det var en konstig legobit. Ja, kanske jag ska ha den lite vid sidan av där så. Vi hydrerar, ja. Vi kallar det för det idag. Jag kommer inte på vad det heter på svenska. Okej. Okay. Den gör så att det blir lättare att ta isär bitar från varandra. Bra, då hoppas jag att jag aldrig kommer behöva den. Nu ska vi se här då. Då behöver vi två sådana här hörnissar till. De har vi där. Och så behöver vi en lång. Är det den? Nej, det ska vara sån med hål i. Den ska vi ha. Och fyra små sådana här. Okay. En, två. Tre, fyra. Vad ska vi göra med dem då? Vi ska ha den här långa i handen så. Jajamän. Ja, det är större när färgerna inte stämmer, ja. Men det gör de nog. Det är väl bara jag som är känslig. Nu ser jag, då ska den vara så. Så ska vi ha en sån i den längst ut här. Sen ska det vara en tom. Och så ska vi ha en sån där. Och så gör vi likadant fast åt andra hållet. Så en längst ut där, en tom emellan och där. Skulle egentligen behöva flytta toppkameran lite närmare mig. Vad helst skulle jag få luta mig över bordet. Ja, och sen ska de här på där då.
Om jag ska sitta så. Det ser rätt ut. Ja. Det ser väl rätt ut. Ja, och sen ska den sitta här. Så. En ruta inifrån så. En, två, tre, fyra, fem. En, två, tre, fyra, fem. Ja, det verkar stämma. Okej. Okay. Nu har vi gjort steg tre. Det går framåt. Nu ska vi ha en sån här fyrkan. Det måste vara den då. Det är konstiga specialbitar, vet du. Och så fyra såna här små till. En, två, tre, fyra. Och så ska vi ha en sån här platta, men den ska vara i nästa steg, så den lägger vi där. Nu ser vi så här då. Börjar vi med de här, då ska vi hålla den så. Tror jag. Ja. När jag var liten så hade vi inte orangea verktyget i sällan med. Det var jag vita kallades för tänder, ja. Det var samma för mig. Då ska jag sitta där, ser ni. Ett, ska sitta två där. Och så ska den sista vara tom. Då ska det vara likadant på andra sidan. Det är inte så bra för Lego, nej. Eller för tänderna. Snart klar. Jag vet inte vad du med från början. Breakfast, det är typ 500 sidor instruktionsbok för det här bygget. Nu sätter jag dem på olika håll. Det kanske inte är bra. Nej, det var ju du. Kolla här. Det är två böcker. Ser du tjock den här eller? Det här är ju för själva tvn då. Själva tvn har... Vi ser här. 266 steg har den. 266. Det är helt vansinnigt. Nu ser vi tillbaka till den här så jag inte tappar bort mig. Och sen ska den sitta på en sån här platta då. Så. Ja, då fortsätter vi. Susanne har aldrig tuggat på Lego. Det är nog inte så gott. Vi kan ju se sen om det blir en bit över när jag är färdig, så kan vi ha ett smaktest. Nu kollar jag inte ritningar på norska och danska också. Nej, det har jag inte gjort, men brukar det vara. Nu ska vi ha massa olika bitar här. Vi ska ha en sån. Vi ska ha en sån som är en fyrkant bara. Vi ska ha en sån. Vi ska ha en sån med hål i. 1, 2, 3, 4, 5 hål i. Det har vi där. Vi ska ha en sån här liten med bara en plupp. Den har vi där. Vi ska ha en sån här hörnare. Den har vi där. Och det ska vara en lång utan hål i. Och den ska vara lika lång som den där. Den var för lång. Ska vi se. Är det den då kanske? Där var den. Så. Så börjar vi med den här. Och den vilken som smakar bäst. Det måste vara de röda bitarna, va? De har väl så här. Röd lakritssmak eller? Vad tror vi? Luktar inte lakrits i alla fall. Och så tar vi den här. Jag ska definitivt flytta kameran till imorgon i alla fall, så jag kan sitta lite bättre. Så den sitter så. Vad tycker ni om själva bild? Ser ni vad jag gör eller är det för utzoomat? Kanske kan ta ner kameran lite mer. Det får ni hojta till om sen. Sen ska vi ha den här. Ska sitta så. Och hörnaren ska sitta... Inte så, den ska sitta så. Nu ser det ut som den där. Mycket, mycket bra.
Sen ska den här på där. Och den ska sitta där, okej. Okay. Tycker det syns rätt bra då du fjuttar en liten bild på telefonen, okej. Okay. Då så. Då behöver jag väl inte återuppfinna hjulet då. Och sen har vi den här. Då ska den sitta så. Så ska den sitta, förstår ni. Jag vet inte vad det här ska bli, men så har jag inte öppnat upp så många Nintendos i mina dagar sen. Då är vi på steg 7 nu då. Då ska vi ha en tvåa och någon med lutning på. Där är nog den här. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jopp. Här ser ni. Med sluttning på en. Du ser Batman så du är nöjd. Bra. Jag lade till Batman här för det tycker jag är roligt. Ja, de två, de ska sitta. Då ska den vändas. Så. Och så ska den sitta där. Den ska sitta där bara. Vad blir det här för något konstigt då? Lägg man! Ja, vi fortsätter då. Ska vara en sån här platta, det måste ju vara den här. Bara ta en titt så att inte dra förhastade slutsatser, det har hänt förut. Och det är aldrig bra. Det måste vara den här. Nu ska den sitta så. Nu ska den sitta så till och med. Du har en pluppgrad bakom där och tre framför där, och det är du. Så att då sitter den väl rätt. Då bläddrar vi till sidan 14. Då ska vi vrida på den igen. Det är det den symbolen betyder. Varför kan inte IKEA göra såna här instruktioner istället? Vad behöver vi nu? Behöver vi en grej? Behöver vi så en sån med tre på. Den här då. Och den ska sitta. Där ska den sitta. Och sen ska man vrida på den igen. Ska vi ha den sista sån här hörn. Den ska sitta här borta då. Och hålla fast det här. Då har vi byggt en konstig prylmanik här. Kan inte bara IKEA göra möbler och stora legobitar? I approve of that shit, liksom. Det hade jag gått med på. Sen ska vi ha två såna här. Smit inte. Och det är sådana här två små som håller fast. Och sen ska den sättas ihop med den här stora. Och den ska sitta så här. Ah, då ska de plupparna sitta där så att den sidan håller fast i den sidan. Så, tjonk. Då fixar vi det. Då håller vi den så, och så ska det vara en i mitten, ska vara tom här, så att vi får sätta igen där och igen där, så att det i mitten är tomt. Tom, två, två, en, tom, en. Mm. Sen håller vi den så på rätt håll, så ska den sitta här. Den kan inte sitta på så många olika sätt, så att vi utgår ifrån att det här är rätt. Nu har vi kommit så här långt. Frågan är hur jag ska flytta kameran. Det kan vi fundera på. Nu ska vi se här. Nu ska vi bygga en till sån här konstig grej då. Man kan ju lägga undan den här så länge.
grus, välkommen grus. Tyvärr funkar inte botten på den här uppsättningen jag har här, så du får skrika högt så kanske jag hör det. Skulle jag sätta upp botten på min laptop så hade det tagit några timmar extra. Jag tänkte, det skiter jag i. Men god morgon, god morgon. Hur står det till idag? Nu ska vi ha en sån här, tror jag. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. 3, 6, 7, 8. Det är den vi ska ha. Lägger vi den där. Och så ska vi ha en 4-radare. Det är den. Bra virus. Det blir nästan en jumpscare. Susanne klämmer i med. Det är nice. Och sen ska de bara ligga ihop så där än så länge. Sen ska vi ha en sån här. En helt vanlig legobit, förstår ni. Det känns som att de här, det är barndomslegobitar, men det känns som att de blir mer och mer sällsynta i byggsatser i modern tid. Och den ska hålla fast de här två då. Så sätter vi den under där, så sätter vi den på där. Så. Det var steg nummer 14. Steg nummer 15, då ska vi ha såna här. Du har ingen aning, du har nyss gått upp. Ja, det är bra det här då. Jag försökte sova länge, men det gick inte. Den ska sitta precis intill där. Den andra ska sitta, jag vet inte om det syns så bra, men den ska vara en, den ska liksom sväva utanför en, så ska den vara. Sväva utanför en rad där. Så nu har vi kommit så långt. 16, då ska vara en till så här lång platta. Då måste ju vara den här. Kan nog inte vara. Jag tror det. Om ni ser det på ritningen här. Jag kan hålla upp den lite. Så ser ni att de här har liksom det vitt runt topparna på dem. Det tror jag på något sätt betyder att det är en svart platta då. Det är så långt jag har kommit i tolkningen i alla fall. Jag får inte gömma bitarna under. Du försökte kliva upp tidigt men det gick inte, okej? Okay? Och då ska den haka fast i det som hänger över där. Ja, nu har vi en sån lång grej där. Det ska vara den här långa vita biten. Och den ska sitta så. Mitt på där ska den sitta. Sen ska vi ha två såna här hörnbitar. De har vi här. Här har vi dem. Vi får se om jag hinner färdigt med det här bygget den här veckan. Den ska sitta där. Kant i kant med den vita. Och den andra ska sitta så. Kant i kant med där. Perfekt. Om jag håller den över där så syns det lite bättre. Då bläddrar vi sida igen. Det att jag får passa på nu den här veckan när sonen inte är hemma. För då hade han gått och pillat på allt det här, så hade det varit ogjort. Han har också Legos byggsatser, men de är inte så här stora riktigt. Vad är planen idag då? Grus, du ska jobba. Och sen tar det lugnt. Nu ska vi ha en sån här. 3, 6. 3, 6. Va? 1, 2, 3, 4, 5. Nej, det var inte den. Den här vi ska ha. Och så ska vi ha en sån som är 4 lång. En sån. Och sen ska de sättas ihop på varandra så. Och sen ska den sitta. Så. Japp, de ska sitta så. Du får ner på att fejka död den här veckan. Du bara prata med Elvis då, så får du reda på hur man gör. Det kan vara kul också, för när du kommer till jobbet nästa vecka då, så blir det ju ett jävla halabaloj, skulle jag tro.
mycket uppmärksamhet och... Då ska vi ha den här nu då, med hörlen i. Och en till sån där hörnbit. Sen har vi där. Och de ska vi ha... Du ska ligga på det hållet. Så ska du vara, för du är sån på ritningen där. Och... Var ska den hörnbiten vara? Den ska sitta där då, ihop med den. Så. Ser det ut som. Och sen ska den här sitta... Den ska tryckas in i de här på pinnarna här. Så då. Det ser rätt ut, va? Tycker jag. Det säger vi att det är i alla fall. Så vi vänder på den, vet du. Upp och ner. Ni får säga till mig om ni... Jag fick inte fram en sån här sida där man ser att folk redeemar poäng, du vet. Så om ni redeemar några kanalpoäng, säg gärna till också. Ska jag se här. Eller jag kanske kan hitta den. Det kommer bli jobbigt annars. Ska vi se. Alltid någonting man glömmer, vet du. Kan inte bara få logga in istället? Jag vill inte ladda ner något. Där. Jag hoppas det funkar nu eftersom jag inte använder på den här datorn innan. Jag behöver inte ta en kurs. Så där, jag börjar nå här framme den i alla fall. Men som sagt, säg gärna till om ni... Redeemar channel points så inte jag missar det här. Så, nu har jag nog fått ordning på allting. Nu kan jag göra den lite mindre. Kan jag flytta den lite uppåt, så. Så, nu fortsätter vi. Vi har precis väntat upp och ner. Vi ska ha en sån här liten hörnbit igen. En sån ska vi ha. Sen ska vi ha en sån här som är en sån. Så jag har två sådana till och med. Så. Och som sagt, botten funkar inte så det blir inga ljudeffekter och sånt. Men det vi kan leva utan dem, va? Ett par dagar. Så de ska sitta... Hörnbiten ska nog sitta här borta. Ja, just det. De ska sitta så. Ska man täcka alla de här skadorna? Att de ska sitta så. Och så ska den sitta så. Nu ser jag rätt ut. Den där och så de två där. Ett mellanrum och så där. Mm. Då vänder vi på den igen. Vad ska vi ha då? Då ska vi ha en sån. Med en liten plupp på. Och så ska vi ha en sån här som bara är en bit. Och nu ska sitta här igen, den på den vita. Så du ska sitta där och du ska sitta där. Börjar det likna något? Och så ska den sättas på den här stora plattan också. Då ska vi se här, så vi får den här på rätt håll. Så, och så ska den sitta på den här sidan då. Och den ska sitta med den vita så. Och den ska sitta kant i kant. Där. Ja, det finns bara ett hål där så det är ju ingen fara. Så. Sen har vi den fyrkanten där. Den har vi där. Precis ovanför den är den grå. Kanten på den här är den grå. Där. Och så så. Och så. Ja, men det stämmer nog. Här stämmer nog. Här kör vi på. Här ser den ut underifrån. Hyfsat stabilt.
Då ska vi se här. Nummer 23. Tvåa trea. Vi ska ha en till sån här som är 6 bitar lång. Sån. Vi ska ha 4 sån här med pluppar på. 1, 2, 3, 4. Och en sån. Egentligen inte byggt mycket Lego efter ritning. Några saker av spel freestyle. Vi slutar med att det blir någon slags bil, okej? Okay? Det är ingen fara. Det är rätt kul egentligen när man har fått ihop några byggsatser och bara bygga freestyle. Det tycker jag kan vara rätt spännande med. Nu var det många, många år sedan jag gjorde det. Men... Okej, okay, då ska vi se här. Vi börjar med den här lilla rutan här. Plattan, 2 sådana på. En sån så, en sån så. Och så den här lilla ska vara där med. Nu har vi byggt en sån. Och den, nu ska vi se, nu börjar vi den här plattan igen. Och den ska vara på det hållet. Och den ska sitta här. Okej. Okay. Så. Kant till kant där, så ja, bra. Vi ska ha en sån som ska sitta där. Så den ska sitta där då. Japp, kant till kant, så. Och den sista ska sitta här borta, längst ut. Där. Mycket bra, mycket bra. Då var det steget klart med. Gunna. Du hade rätt mycket nedärvt Lego utan ritningar, vilket kan förklara saken. Det kan det. Det har min son också. Han har fått ärva mitt gamla Lego. Nu ser du, det var en sån här lång. Och den ska sitta... Var ska den sitta? Han ska sitta där, under här. Okej. Okay. Där ska jag sitta så. Under de här så där. Ja, det var den. Nu ska vi se, det ska vara en lång röd. Den ska sitta här emellan då. Kanon. Då ska vi ha en sån här trea lång. Den ska sitta där. Får jag det till? Då ska vi ha en som är två. Här. Och då ska den sitta där. Så, nu blir det någon sorts solid lång rad där då. Antagligen så ska vi fästa någonting ovanpå allt det här. Nu ska vi ha den här superduperlånga, misstänker jag. Vi ser om vi har någon bra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Den ska vi ha. Vi ska ha den som är lite kortare. Det är inte så många kvar av dem nu, så det borde ju vara dem, tycker jag. Och en röd till. Ska de sitta här borta då, ser det ut som. Vi börjar med att sätta en röd där, för den ska sitta emellan alla de där två. Nej, där så, bra. Ja just det, vi skulle ha en sån här en plupp med. Sån ska vi ha med. Den långa ska vi sitta utanför där sen bara. Ska den gå hela vägen så, ja. Japp, då är det den. Här har vi ett litet hål. Ett litet hörnhål med. Syns ganska dåligt. Så. Och den där ena pluppen ska sitta här. Så den sitter här, förstår ni. Och alla konstiga ställen mitt
på där. Och den andra ska sitta här. Den ska sitta bakom där. Där, okej. Okay. Kanon. Jag flyttar på den här linjen så jag ser. Nu ska vi ha den här plattan. Vi ska ha en sån lång. Vi ska ha en sån här tunn med platt ovansida på. Röd fyrkant. En som är två. Och en sån. Okej. Okay. Och de ska ju sitta, nu ska vi se om det är på rätt håll, så. De ska sitta på den här sidan. Plattan ska sitta. Vi börjar med den här för den är nog lättast att få på plats. Va? Eller? Nu ska vi se. Den här kan vi börja med. Den ska ju sitta precis där den vita tar slut där. Så. Den lilla tvåan ska sitta där på så. Och bredvid där så har vi den långa. Så. Sen har vi den röda där. Och den. Där. Och plattan. Där. Nu ska vi se här. En rad gråa. En rad gråa. Okay. Sätter vi den där. Nej, vänta lite. Jag måste fixa. Så, jag ska bara stänga fönstret så att persiener slår i blomkrukan hela tiden för det låter för jävligt. Det blir inte jag att sitta och lyssna på den här. Nu ska vi se här då. Sen ska vi ha den här långa igen. Och vi ska ha en som är svart och kortare så det borde vara den här. Vi ska ha en tvåa grön. Sexa jäger. Nej, det ska vi inte ha. Ska vi ha en sån här hörnbit. Då ska vi se vad vi ska göra med dem. Lägger vi dem där. Och så har vi den. Nu ska vi se. Den är på det hållet, ja. Så den är på rätt håll. Här ska det sitta något. Här är det vi är nu. Okej, så den gröna ska sitta på den här gråa här. Och sen ska den här sitta så. Sen kommer den långa här och den ska täcka hända hit bort om det stämmer rätt. Det skulle bli en bardisk. Vänta, jag ska visa. Det skulle bli en sån här. Nintendo Entertainment System. Med TV, konsol, dosa och kassett. Ja, det var nästan rätt, ja. Nästan rätt. Det är inte så stor skillnad på ett NES och en bardisk. Nintendo! Och sen ska den sitta här. Så det blir här. Täcka över där. En, två, tre, fyra. Det var de fyra bitarna. Då tar vi nästa steg. Nu ska vi ha den här konstiga biten. Den sån här. Den är liksom som en trappa under till och så är den slät och rundad på ovansidan. Och så ska vi ha den här. Och den ska sitta där.
på den gröna. Och den andra ska sitta här. Nintendo, Nintendo, Nintego. Då är det till och med Nintendo, Nintego kanske funkar. Nin Lego. Nej, jag vet inte. Jag kan koncentrera mig på att bygga, så kan ni komma på bra namn. De har gjort fel. Hoppas inte nu. Hoppas de. Okej, okay, nu ska vi bygga ihop en sån här rolig grej. Så nu syns manualen bättre. Då ska vi ha en sån här liten grön. Två pluppar grön. Vi ska ha den här platta röda. Två såna här vita enpluppar som är hål i. Så ska vi ha en sån här. Ett hyllplan typ. Det borde vara 8 bitar. Ja, vad är det det står på lådan? 2646 bitar är det, så de räknade lite fel då. Bara lite fel. Okej, okay. Börjar med att ta den här hyllan. Ska den gröna biten sitta på hyllan. Så. Och sen, nej förlåt mig, vi skulle ha två sådana hyllbitar, så. Sen ska de vita sitta på med hålet utåt sidan. Det är hål på båda sidorna, va? Mm. Sådär. Sen ska den andra hyllplanet på. Så att det blir, så att jag håller dem på plats, där förstår ni. Och sen röd platt på toppen. Nej. Så. Då har vi byggt en sån. Sen ska den sitta här. Nu ska bara se så den har byggt rätt. Det röda ska vara mot det röda. Då ser man på ritningen här. Så den här röda toppen ska vara mot den röda där. Så. Hur länge ska du streama? Jag ska streama till 12:30 tänkte jag. Så en timme till. Låter det lagom, så hinner jag käka några mackor innan jag går till jobbet. Så vi kör en timme till. Vi kör till strax efter 12:30. Nu ser jag nästa bit. Då är den här blåa. Och så ska vi ha den här gråa sån. De ska sitta. Precis, skillnaden är där och där, så de ska sitta där borta någonstans. Vad är det här då? Men jag har inte mina. Vad är den inställningen då? Där, den ska vara på. Så. Kan jag banna den där botten. Så. Perfekt. Jag hade glömt slå på mod-ikonerna. Så jag vet inte hur man gör om man inte har dem framme. Man kan antagligen skriva någon sorts kommando. Men det är det ingen som orkar. Så. Så gör vi så. Sitter den i kant med den andra på den vita. Än så länge har vi inte behövt använda det orangea verktyget. Du har inget. Jag får göra det till mods allihop någon dag, Sandra. Kan ni slå sådana som bannar dem först? Det där ju kommer fler. Nu ser jag. Svart skidbacke har vi, check. Soffa har vi, check. Och grön skidbacke har vi. Det ser ut som att de bara fortsätter bygga på framför där. Bam, bam, bam. Ska vi se,
du soffan där? Jag kallar de här för soffor när de ser ut så här. Soffa eller bänk brukar kalla de bitarna. Jag vet inte om ni har något bra namn på dem. Men soffan ska i alla fall stå ut med den blå här. Så. Alla är moddare bort i grupp. Det blir som början av Robocop 3. Ja. Nu ska vi se här då. Då ska den svarta sitta höjd med den här lilla gråa vi satte där sist. Jag förstår inte vad det här ska bli liksom. Men det är väl något vi får märka allt eftersom. Och den ska sitta framför så. Nu har vi satt dem. Så. Scenen på kaféet. Nej, jag vet fan, det var så länge sedan jag såg Robocop 3. Så jag kommer tyvärr inte ihåg vad som hände. Men jag antar att det blir problem. Nu ska vi se. Det var den. Soffan och den gröna backen. Då går vi över hit. Nu är det inte många bitar kvar här, förstår ni. En hörna, vi ska ha en vit planka och vi ska ha den vita lilla 3x3. Ska vi pröva den här kameran? 3x3, vit. Det borde vara lätt att se på ritningen, ja. Den ska sitta här borta. Vi kan börja med den här, för den ska sitta där, ser det ut som. Den ska sitta så. Så ser det stämmer. Då har vi de två vita där. Så i samma höjd har vi en grå, en svart och en sån. Och så ska den sitta igen under där. Det verkar stämma. Det är sånt som lätt blir fel, känner jag, när man sätter såna här små bitar. Dra iväg på Ica. Köp en Monster Mule åt mig då. Så vi ser. Den ska sitta på den blåa där. Så det var ju ganska lätt. Och den vita ska sitta där. Ser det ut så? Japp. Yep. I think that's all right. En kille skulle gå en donut shop, men det är ju naturligtvis bra full med snutar, ja. Påminner om ett arkivex-avsnitt också. Så bläddrar vi sidan här. Man kanske inte ska råna en donut shop, det. Nu tror jag vi tar den sista biten ur påsen nummer 1 här, så kan vi börja på påsen nummer 2. Då ska vi ha de här två. Får vi se så är det rätt antal bitar över. Vi ska ha en sån planka. Vi ska ha en sån här backe. Vi ska ha en liten backe. Det har vi. Vi ska ha en trea. Det har vi. Och vi ska ha en sån. Det har vi. Men då blir jag lite nervös, för jag har en sån här över. Jag har en sån här liten svart över. Har vi fått en för mycket? Eller har jag missat att sätta dit en någonstans? Ja, det märker vi. Jag vet inte vad sen är att de skickar mig en bit för mycket av någonting. Jag ska kunna ligga på det hållet. Jag ska alltid sitta här nu då. Det ser ut som det. Jag börjar med den här platta då, för den ska sitta. Nej, vi börjar med den här svarta, för den ska sitta där. Och det är här. Snubben, köp något gott. Ja, inte Mule, Pacific Bunch eller Pipeline. Pipeline. Nej, jag vet fan, jag tror de har dem på lokala Ica här nu. Susanne har en i kylen. Hur lyckades du få den att vara i kylen? Jag hade bara druckit upp den. Så, ska den sitta där. Där ska det sitta en sån här fyr eller sån. Så. Och sen har vi en backe. Så. För backen ska det sitta en till en sån här fyra. Så. Och sen ska vi ha den långa backen. Sen ska vi ha den här beten.
Om vi ser det där så ska den vara i kant med där och det är den där, så att det stämmer nog. Länk i Discord, kan jag kolla in när jag drar till jobbet sen. Så, då var vi färdiga med påse nummer ett. Nu ska vi leta upp påse nummer två. Nu vet jag inte vad vi ska göra med den här. Vi får lägga den någonstans och se om vi behöver den sen. Var ska vi lägga den då? Jag har inget bra ställe. Den får ligga på laptopen någonstans. Där kan den ligga. Den får ligga mellan de tangenterna, för de använder jag typ aldrig. Bara glo i telefonen. Bara se, jag har fått ett meddelande jag måste svara på bara. Så, då lägger vi telefonen där så den inte syns. Ska vi leta upp påse nummer två? Här i någonstans. Det var den som låg överst. Hade jag varit så smart verkligen så jag la den överst. Svaj. Ser ut att vara lite gott och blandat här med. En till sån här fyrkantig, lite blått. Fan vad skönt att de har delat upp det i liksom påsar i ordning så. Så de inte körde Lego-varianten och bara packa allt. Vi ser. Oj, har vi såna här tekniska bitar, förstår ni? Vi har Lego-bitar med fjädrar på. Så vi bygger en bil. Nu måste du sova. Sov gott, Susanne. Kram och god natt. Går du trycka in den nu? Wow, tappar de inte. Vi har två sådana. Vi har två. Nej, jag har mycket bitar. Två sådana här plattor. Vi har lite långa gula med hål i. Vi har långa svarta med hål i. Vi har diverse rektanglar. Vi har en till platta. Vi har en sån. Vi har lite sådana här. Aj, vi ska inte sortera för mycket, då blir det inget kul sen. Nu börjar de undra om vi inte ersatte pipen med något annat. Försvann strax innan fjästar dök upp. Kanske, kanske. Nu ska vi se här då. Nu ska vi börja bygga med. Nummer två, då ska det se ut så här när vi är färdigt. Då ska vi ha någon sorts... Jag antar att de har byggt en liksom fungerande... Så att man kan stå på en kassett. Liksom. Det ser ut som en sån släde eller vad det kallas. Vi ska bygga här då. Så vi får köra på. Se vad som händer. Då ska vi se här. Steg 1, då ska vi ha en sån här orange. Nej, som jag prompt genast tappar. Och den ska sitta här ovanför den vita, precis. Så. Det var första biten ur påse 2 på plats. Den ska vara lite extra många här nu, så vi ser här. Lägger vi den där. Då ska vi ha en sån gul. Vi ska ha en sån vit med hål i. Vi ska ha en sån här grå. Det måste vara dig. Japp, med hål i. Vi ska ha två såna här små svarta. Nu har vi fler såna här i. Ja, det är bara en över, så vi får öppna den här påsen med. Oh, massa små bitar, massa små bitar. Flyg inte iväg för långt. Lägger till det i plasthögen på golvet, så ska jag bara skriva okej här.
Vi ska ha två sådana här små gröna. Nej, vi ska ha två sådana här svarta. Såna. Två sådana. Stanna här. Och två gröna. Då har vi här. Usch, jag blir så nervös när det är så här många små bitar, vet du, för de försvinner lätt. Så vi kan bygga en liten hage som inte flyger iväg. Vi kan göra så. Får de svårare att flyga iväg i alla fall. Tack, sen kan vi lägga där. Okej. Okay. Då behöver vi göra så här. Vi tar den här. Ska det vara en grön under och en grön över. Det tror jag att jag klarar av. Perfekt. Och så lägger vi den där så länge, så bygger vi ihop den här med när vi håller på. Svart plupp i första hålet. Svart plupp i andra hålet. Och så den vita utanpå. Så. Ja, det ser rätt ut. Och sen tar vi den här då. Stora plattan. Börja med den här, för den ska sitta här borta. Den ska sitta så att det är en synlig vit plupp över där, och det är det. Den andra ska sitta här. Ska den sitta, tror jag. Det ska vara en plupp kvar på den första långa svarta där, och den första långa svarta går här. Sluta där, så det är en rad kvar där. Så det ska stämma. Bra. Då bläddrar vi igen. Oj, då ska vi bygga något här. Nu blir det fyrkanter och dödsstjärnor av hela slanten. Jösses. Känns i halsen när man pratar så mycket. Pratar mer när man bygger Lego än när man streamar annat. Nu ska vi se. Då ska vi ha den här stora svarta sån. Vi ska ha två sådana här små svarta pluppar. Där. Vi ska ha två gråa sådana. Där. Vad är det för skillnad på dem? Vi ska ha två blåa sådana. De är längre. Det ser jag ju. Flyttar den här lite åt sidan så jag kan sitta här. Okej. Blåa ska sitta på den här änden då. Det ser ut som att den är långa biten som ska sticka ut så här. Det är ganska likt, säger vi. Den svarta ska sitta på andra sidan. De gråa ska sitta här i mitten, emellan här någonstans. De ska sitta så här alltså. Det måste bli där, för man får inte plats i. Jag vet inte, man kan få det att synas på kameran, men om man ser det här så. Det är ett litet hål innanför den gråa där, men det. Där får det inte plats någon, så jag tror inte den ska sitta där. Men det märker vi sen. Då får man väl i värsta fall bara flytta på den. Så. Nu har vi något som ser ut så i alla fall. Och så ska vi ha en sån här blå. En till sån här blå lång. Och en röd. Den röda ska sitta här på de här blåa. Så. Den blåa ska sitta här på baksidan. Och så ska den här, jag ska använda den långa änden inåt så.
undrar vad det här ska bli för något. Bra, då lägger vi den där så länge. Och så går vi på nästa. Då ska vi ha en grå sån. Tre hål och ett hål där. Vi ska ha en, den här andra svarta sån. Och så ska vi ha 9 såna här svarta små. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nu ska vi hålla den här på rätt håll så att den hamnar på rätt ställe. Så, 3 hål på den sidan, 1 hål där. Då ska det sitta en där. Då ska det sitta en där. Så, det ska sitta en uppsättning likadant på andra sidan. Då ska det sitta en där. Så. Det ser ut som att vi skulle börja bygga på en spindel eller någonting här. Det blir häftigt. Sen ska man ha den här långa svarta sån. Och den ska sitta så. Har vi bakkroppen på spindeln? Nu tror jag inte det är spindlar i ett NES, men man vet ju aldrig, de har ju stått rätt länge en del av dem. Och sen ska vi ha några till sådana här. Det ska sitta en där. Det ska sitta en där. Och sen... ser okej ut. Och sen ska den sättas ihop med den här. Oops. Den ska sitta så. Och den ska sitta så. Stämmer detta? Det ser ut att stämma. Okej. Okay. Då kopplar vi ihop. Nu ser det inte ut som en spindel längre. Lät bläddra. Okej. Okay. Lägger vi den där, då ska vi ha en till sån här gul. 3 sån här små svarta till. Det var 2. Det var 3. En lång blå. Som prompt rullar iväg. Kan du inte stanna här bara, tack. Då ska vi ha den här sista grå sån. Då tar vi den grå sån. Vi håller den så. Då ska den blåa sitta i den i mitten här. Med den långa kanten utåt. Vi ska ha en svart där. Då ska vi ha en svart i varje där. Okej. Okay. Så. Och så ska vi ha... gula så. Och sen ska de kopplas på den här med. De ska sitta där. Ser det ut som? Ta-da. Jag måste bara kila på dass, förstår ni? Men jag kommer väldigt strax tillbaka. Science Computer Aided Enrichment Center. We hope your brief detention in the relaxation vault has been a pleasant one. Your specimen has been processed, and we are now ready to begin the test proper.
Sådär, då kan vi fortsätta igen. Oh, med betydligt mindre risk att man pissar i byxorna. Det ska vara den här långa gula här nu, den är uppe på 41. Jag kan inte flytta den så där, nu syns den. Bara den ska vi ha, okej? Okay. Den ska sitta... Jag måste vrida på den här så. Då ska den sitta här. Har vi gjort det rätt nu då så den passar? Tror jag. Så. Mm. Och sen ska vi ha två långa blåa. Och två små svarta. Såna. Och då ska de sitta... Vi ska ha en lång blå fjärde från... En, två, tre, fyra. Den ska sitta där. Och den ska ha långa sidan inåt. Så. Bredvid ska de ha svart. Sen kommer den här blåa pluppen där. Och efter den ska det vara en till svart. Och sen ska det vara en blå. Och den ska också sitta med den långa inåt. Så. Det var det. Sen ska jag ha en lång svart. Det måste vara den här. En lång svart pinne med hål i. Och den ska sitta... Då ska den vara på det hållet. Då ska den sitta där så det blir här. Och den ska sitta kant i kant med den. Den ska sitta så här. Mm. So far so good skulle jag säga. Då byter vi blad ner. Då ska vi ha två såna här. Då ska vi ha de här då. Den ska nu hållas på det här hållet, för den röda där ska vara så, det är den enda röda så att det är lättare. Den ska sitta så då, på det här, kant i kant. Då kommer den sticka ut lite över den gula här, men det ser man på ritningen att den gör med. Och den andra ska sitta här borta. Så vi bygger någon sorts ramverk på den. Oj, nu ska vi täcka den med plattor alltihop. Ser ni? Nu blir det de tre. En sån. En sån. Och den korta ligger här borta. Okej, okay. Vi kan börja med plattorna. Den är vänd på samma håll, så den plattan ska sitta här. Kant i kant här, så. Okej. Okay. En platta till ovanför där som täcker allt där, så. En platta till bredvid där. Okej. Okay. Den långa ska sitta ut med den här då. Den var för lång. Då är den här vi ska ha. Och den ska täcka dem. Och så ska vi ha en kort som täcker de tre. Så. Nu har vi täckt den i plattor alltihop. Nu bara med kant som har pluppar på sig fortfarande. Mm. Nästa steg täcker över dem också. Med fyra sådana här. 3, 6, 3, 6. Mm. En. Två. Tre. Fyra. Okej. Okay. En, två, tre, fyra sådana. Sen ska vi vända på den. Sen ska vi ha
två sådana. Det är de här. Jag har aldrig sett sådana bitar förut. Man kan visa upp när den är hårig och sen är den ganska smal. Och de ska sitta, vart ska de sitta? De ska sitta på den. Båda två. Okej. Okay. Varför det måste vara två bitar? Varför gjorde de inte bara en tjock? Kanske vi också får reda på snart. 48. Två långa pinnar. Det är de här. Vi fortsätter hålla den upp och ner. Och då ska de bara tryckas in lite grann. Har man så här en one-to-one storleks också, så kan man jämföra. Det har jag faktiskt inte sett innan. Smart, smart. Stoppar vi den där och så stoppar vi den där. Ja, då ska vi bygga någonting annat. De ska antagligen fästa sig någonting sen då. Den där skumma biten, den har vi där. Inte klar än. Nej, du. Jag är på sidan 42 i bok 1. Då ska vi ha en liten brun pinne. Då ska vi hålla den så. Och så ska pinnen igenom där. Så, och sen ska vi ha den. Då ska de sitta så, och så ska de här. Oj. De här ska alltså träs igenom den. De ska sitta så. Då måste jag vända på de här bruna. Den måste sitta så och den ska vara tryckt hela vägen in. Nu stämmer det med bilden där. Sen ska den tryckas på plats här då. Så. Och sen ska de tryckas in hela vägen. Vi ser här då, men du. Nu blir det pussel av det hela. Så. Så. Och de ska hela vägen in. Oj, jävlar, det gick. Ah. Nu vet jag om det syns, men nu har vi byggt en sån här. Skillnaden är Suicide King shot speed up med samma range. Mm. Det är nice. Shotspeed är rätt bra. Range är rätt kast däremot att få för mycket när man kör Suicide King. Då blir det jäkligt svårt att sikta eller träffa, tycker jag. Så speed up, men inte för mycket range. Nu ska vi se, nu ska vi ha fyra av de här pyttesmå blå. En. Två, tre, fyra. Den en ska sitta vid nummer två här bortifrån, så den ska sitta där. Patrik och smörgåstårta. Det låter gott, det var det på. Välkommen till streamen. Power Within på Dark Souls må vara rätt bra power, va? Tror att du frågade virus, för jag har ingen aning. Den ska sitta där. Sen kommer den blåa där. Sen ska jag sitta en till på andra sidan om den där. Okej, så det blir varannan så. Det blir svart plupp i hålet, blå, svart, tom. Blå. Inne, blå ute, blå inne, tom, tom, grå, så kan den sista blå sitta där. Räkor och ägg.
Jo da, läget är bra. Sitter här och bygger Lego med lite huvudvärk, men det är en sån huvudvärk man överlever. Som man kan leva med, så att säga. Det var det, då går vi till nästa sida här då. Då ska vi ha så här långa platta igen, ser det ut som. De ska sitta här på. Så. Okej. Det ser rätt ut. Så vi säger att det är rätt. Har du tagit grabbens leksaker? Nej, jag har faktiskt köpt en egen. Köpt en egen leksak, förstår du. Nu ska vi ha de här roliga fjädrarna. Och de ska sitta på de här grå pinnarna som sitter här i. Så vi säger, fjädrarna ska vara inåt. De ska sitta så. Tror det stämmer. Det märker vi snart. Hur länge den är så länge, för nu ska vi bygga ihop. Vi ska ha de här två beige långa sådana här ska vi ha. Och hur står det till med Patrik idag? Har några briljanta planer för dagen? Ska vi ha de här två? Sen ska man ta en sån här och en sån här. Och så ska den korta biten här in i så. Ska vi göra likadant med den andra. Den korta sidan ska in i den här grå, så. För en tjej på Instagram som har retrospel och spindlar. Hon har en stor bokhylla med Harry Potter-Lego. Det var ingen bra smak på Lego, men okej. Det är kul att folk har Lego. Nu ska vi se här då. Sen ska den kopplas ihop. Så att det gråa sticker ut så. Ska den tryckas hela vägen in då? Inte ut som det, nej. Jag ser bara vad som är så. Du ska sova senare. Har du jobbat natta, eller? Så. Jag tror det stämmer. Men som jag brukar säga, det märker vi snart. Nu ska vi bygga någon annan liten grej här. Då lägger vi den åt sidan så länge. Nu ska vi ha den här svarta plattan. Nu ska vi ha de två sådana. Ska det vara på något? Är de olika, tror jag? Nej, det var då ungefär likadana. Nu ska vi ha plattan och hålla den upp och ner. Nu ska vi ha en sån här. Där. Och en sån där. Sen ska vi ha de två nästa. Så. Det är en användbar ibland för extra damage. Crease of damage 40%. Stamina regeneration constantly drains hit points. At the rate of 1% max hit points per second round down. Du såg någon run på YouTube som handlade där och han sticker bara kött igenom bossar och rörbubblar. Det kan bli så ibland. Så ska vara den gula, den ska sitta. Okej, nu ska vi se. Två åt det hållet, två åt det hållet. En gul tvärs över och så en tom rad på plattan. Det stämmer. Den ska vi nu täcka med såna här. Den ska sitta så. 40% skada om man har ett bra vapen gör rätt mycket. Ja, det är ju 40% är ju rätt mycket i spel med, tycker jag. Det blir inte jätteofta det höjer så mycket, tycker jag. Men å andra sidan så hade du en liten throwback med. Det var alltså orange platta och två långa blåa. Så, den orange plattan ska sitta emellan här. Så. Ska vi ha en blå i varje sån, men den
långa sidan utåt. Ser nästan ut som en gubbe av några slag. Huvud, armar och fötter. Red Tearstone Ring är en annan variant som många är duktiga på Dark Souls. 50-30 skada om man ligger under 20 hitpoints. Jag gillar inte sånt. Jag gillar inte att ha låga hitpoints. Jag vill ha fullt i liv hela tiden. Så i spel så brukar det vara sällan att jag använder sådana grejer. Nu ska vi se. Nu behöver vi de två. Vi behöver den och vi behöver den. De ska sitta här bak på någon vänster. Vi tar den här. Så. Så ska du sitta. Ja, det är så här plusskål. Så du kan bara sitta på ett visst sätt. Så. Sen ska du sitta där. Ja, då gör vi likadant med den här. Ser ni kanske? Vi ser att det är en plus. Det ser ut som ett plus där. Så har man, den här biten här ser också ut som ett plus. Så den passar egentligen bara på ett sätt. Så. Jag vill hitta, vrida på den tills den passar. Ja, nu satt den på fel sida. Såklart. Vi ser om man kan använda den här orangea verktyget och försöka peta ut den. Så, ja. Det funkar ju. Ska sitta så, ska den sitta. Jag måste stoppa i plusset på den här sidan så att den kan sitta på det här hållet. För den ska se ut så nu nämligen. Med benen uppåt så att säga. Den blir ännu mer lik en gubbe som sitter ner. För fan vad Balder sides har det. Drake sword låter coolt. Okej, okay. Ja, nu ska vi bygga upp något ännu mer mekaniskt här. Då lägger vi dig åt sidan också. Nu ska vi ha den här gula. Vi ska ha de här små pluppar. Vi ska ha två blå med topp på. Har vi där. Vi ska ha två röda utan topp på. Den där. Vi ska ha två sådana här små blå. Gången eller splintar eller vad man kallar det. Och två svarta sådana. Okay. Då har vi där. Bara kolla. Aha, det stämmer. Okej. Okay. Håller vi den så, då ska den svarta sitta där och där. Då ska vi ha blå. Där. Och längst ut. Så ska de här blå plupparna sitta på de blå plupparna. Okej. Okay. Och så den röda utanpå det här sen. Ja. Så då. Det ser ju rätt ut. Gul, svart, svart i mitten där. Blå, röd. Mm. Och den ska sitta här, ska den sitta. Kom igen, Golle. Hur står det till? Du ska sitta där, sa vi. Oops. Så. Så. Nu ser det ut som på bilden, va? Yes, det gör det. Då ska vi ha Drakesword börjar början på hög base damage men har ingen scaling så att andra vapen går om när man levelat en del. Då gäller det att hitta den tidigt. Nu ska vi se här. Nu ska vi ha de här konstiga grejerna igen. 2, 3, 4. Då ska vi ha 4 sådana här små gummi dutter.
vi se, de ska träs på det här. Det känns som att byta däck på bilen. Ser likadana ut på båda sidor. Då ska det bara vara att trycka i det. Säger vi. Så, nu har vi gjort ett däck. Tre kvar. Två kvar. Kommer jag nu att passa in. Så. Och så ska de sitta på de här pinnarna. Två på varje. Okej. Okay. Då testar vi. Det verkar funka. Mm-hmm. Så. Och sen ska den kopplas på den här. Vi byggde innan, då ska vi vända på den så att vi har den gula häråt. Så. Okej. Då ska den sitta så. Då ska vara blå, svart, svart, blå. Det verkar ju stämma. Sitta så här någonting. Mm, det stämmer. Mm, då bläddrar vi. Nu ska den kopplas på den här. Wow. Okej. Nu. Nu måste jag tänka efter. Den ska ju stå så. Den här ska vara på det hållet. Och de här pinnarna ska... De ska in i den. De ska in så. Hur ska det gå till? Kan man ta loss den här och fuska lite? Det kunde man. Man ska sitta mitt emot den röda. Nu vill se. Så här, annars kommer jag aldrig lyckas med det. Så. Mm, så sätter vi tillbaka den. Där. Ska det i pinnar. Det är sådana här, va? Bara jämföra. Jopp. Vi ska ha två sådana. Vi ska ge en här. Så. Och den andra ska ge här då. Yttersta gula. Det var det, va? Jobb. Okej. Okay. Lägger vi den lite åt sidan igen. Och så tar vi fram de här sista bitarna här då. Det är de vi ska ha nu då. Vi ska ha den här. Den här. Och två sådana. Det är så
Den ska vara på det hållet. Ni två ska sitta så. Den ska sitta... Den röda ska sitta här borta. Dessutom den ska sitta kant i kant med den gula där. Och det här hemmabygget ska sitta här. Okej. Det är väl att stoppa de här pinnarna från att åka ut där. Smart. Tar vi steg 67. Den ska väl sitta där på då, ja. Täcka den gröna, den vita och ett steg på den. Så. Sen har vi två sådana här. De sitter upp på den här borta, här borta. De sitter så helt enkelt. Nu knockar jag till mikrofonen. Det blir kanske dumt. Så. Ja, fortfarande ingen större. Nu påse 3. Då är vi färdiga med påse 2 då. Funderar på om det är bättre att sluta vid jämna påsar istället för att köra. Det blir typ bara en kvart till ändå. Vi kan ju leta upp påse nummer 3 och titta på den gärna. Nu blir det bitar över igen. Varför blir det alltid bitar över? Behöver något att lägga, så jag går hämta något att lägga bitarna i som blir över. Vi tar en sån här tallrik bara och lägger dem i, tycker jag. Då är vi med den här. Lägger vi dem här. Så jag hoppas att jag inte har glömt något steg någonstans. Där har det blivit pinsamt sen då. Påse nummer 3. Här någonstans. Jag tror inte vi har sån tur, va? Det var nummer 4. Här var nummer 3. Nu har vi den här påsen där. Det är lite blandat igen. Lite rött, lite orange, lite blått, några röda. Jag ser en gul. Men jag tror vi tar pausar där för idag faktiskt, så vet jag exakt vart vi ska börja imorgon. Hinner jag käka lite macka och så hinner jag kolla lite Robocop-klipp. Och så hinner jag slänga lite plast. Nästan så det skräpar ner. Det är väl paketerat, vet du. Ja, det var betydligt roligare att bygga den här också än det förra. Faktiskt. Det känns som att det här är lite bättre. Men jag gör väl som så att jag tackar för mig då. Så ses vi imorgon igen. Borde bli ungefär samma, runt ungefär samma tid. Någon gång runt 10-11 sådär. Smaklig maktig, trevligt med jobbet. Alltså gör mitt bästa nu. Men vi syns imorgon. Om allt går som det ska så får ni ha en fantastiskt bra dag. Jag tackar för mig.